just det, jag har ju fixat lampan också. Den blir ju mycket bättre i alla fall. Men det är ju liksom, det är ju dubbelt här. Eller trippelt till och med. Så det blir lite knöligt sådär. Men det blir ju så mycket bättre. Och då använder jag bara något slags snöre som jag har fått någon gång. Jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Men ja, jag antar att jag har suttit på någon slags... någon grej jag har fått någonstans. Men det räckte i alla fall. Hela vägen. Däremot kan jag inte testa den än. För en säkring har gått. Så jag ska byta den. Men först innan jag byter den säkringen så är det ju... ursäkta röran här då. Men innan jag byter den så är det ju de här som måste fixas upp. Så det ska ju upp en nattlampa här och en nattlampa här uppe. Så jag byter inte den än innan det är fixat. Ja, men bra blev det. Jo, så här var det ju. Jag köpte en kran på campingvaruhuset. Men min husvagn har ju bara kallvatten. Och då tipsade husvagnen Dexter på Instagram att man kan köra på en sån här. Och så lite mer slang då. Så kan man koppla den så att det kommer liksom kallvatten ur båda. Ur båda, vad ska man säga, kranar. Men det är ju en kran. Ur båda lägen helt enkelt. Så det var ju jätteroligt tips. Och nu ska jag bara få ut den gamla. Och sätta in ett Y istället. Och den satt då. Nu. Här är den gamla. Ja. Och jag köpte även en sådan, för den slangen jag har är för liten, eller för liten, den är mindre variant. Så det är en sån här förminskare, eller slangförminskare, eller vad det heter. Där, nu är den kopplad. Ser man. Jag hoppas det håller, att det inte läcker nu, men annars får man väl skruva åt det ytterligare. Ska den bara kopplas på strömmen så håller vi tummarna. Det låter i alla fall. Jag tror att jag kopplar rätt. Eller kanske inte. Jag testar. Testar det andra hållet. Och när jag ändå var här inne då, va? Innan jag ska åka hem alldeles strax. Så... jag börjar måla lite. Jag vet inte hur det blev. Men det kanske blir bra sen när det kommer riktig färg på. Och man får finjustera lite grann kanske. Eller så tar jag bort det helt och hållet. Vi får se. Jag vet inte om man ser så bra. Men så, nu är det lite bättre kanske. En sol med måne. Stjärnor. En sol. Man kan inte ha för mycket solar. Eller vad säger ni? Jag har ju lite solar överallt här som sagt. Thank you.
Så då var det första gången vi satt upp den här pås. Heter den påsmarkis? Jättesmidigt och jättefort gick det. Nu sitter du inte fast så som det ska göra eftersom att vi står på hemma hos mamma och pappa på deras, i deras paddock. Men det här var ju så smidigt om man bara ska iväg. Bara ska iväg över natten och friluftskampa eller frikampa heter det kanske. Eller om man bara ska iväg över natten som sagt. Och nu blåser det.